Vi har ju stort fokus idag på miljö. Kunderna, de kräver mer och mer av oss och vi vill ligga i framkant. Vi har tagit ett strategiskt beslut om att vi ska nummer ett på hållbarhet i branschen. Otto Magnusson jobbar aktivt med hållbarhetsfrågor och klimatfrågor för våra kunder kräver och ger oss en konkurrensfördel. Tillsammans med samarbetspartner som Beijer får vi nya möjligheter att bygga mer hållbart och möta kundernas behov. Som en del i vårt miljöarbete har vi utvecklat ett digitalt logistiksystem. Med hjälp av det så kan vi planera på ett effektivare sätt och minska antalet kilometer och få en bättre fyllnadsgrad på väg ut till kund. Genom vår medverkan i LFM30 tar vi ett samhällsansvar. Vi ser till att vi minskar vårt klimatavtryck både hos oss själva men även hos kunder. Vi befinner oss på logistikcenter i Södra Sandby. Det är 40 000 kvadratmeter stort. Vi har personal 20 timmar om dygnet. För oss är det jätteviktigt att logistiken fungerar så att materialet kommer i tid. Och kommer materialet i tid så har vi en nöjd kund också. Logistiken är ju A och O att den fungerar och det är ju ingenting som kunden egentligen ska märka av utan det ska ju bara fungera. Och vi jobbar ju ständigt med förbättringar för att kunna behålla de bra kundrelationer vi har redan idag. Fördelen med Track and Trace är att vi kan spåra vad materialet är och när det kommer till arbetsplatsen. För då kan vi se till så att vi har gubbar på plats när materialet kommer. När jag handlar digitalt så sparar jag tid och pengar och så får jag större överblick över mina objekt. Vi på Beijer vill utveckla de digitala tjänsterna, men inte bara på webben utan vi vill såklart utveckla dem i butik också. Det jag tycker är bra med Beijer Scanna är att det är lätt och smidigt att handla, det går snabbt och vi får alltid våra avtalspriser på fakturan. Tack vare Beijers digitala tjänster så behöver jag lägga mindre tid på administrationen. När det gäller leveranserna så är det jätteviktigt att vi får det på rätt plats och på rätt tid. Och där håller Beijer vad de lovar. Vi växer tillsammans med Beijer. För oss är de en trygg samarbetspartner med alla hållbarhetsfrågor.